Tjena som massor kring framtiden i videokanalen. Idag ska vi göra någonting annorlunda. Jag tänkte nämligen att idag så ska vi inte köra med min vanliga spark. Utan jag tänker att vi kör med den här. En liten minispark. Och jag vet att många kommenterar nu bara, men Hugo, baret är jättehögt. Och ja, det är faktiskt ganska högt. Men jag har inte hunnit kapa den och jag vill faktiskt spela in den här videon nu. Så att, ja. Men jag tror säkert att det här kommer bli skitkul för att jag kommer säkert trilla jättemånga gånger. Men jag tänkte att vi tar bara den här på en liten tur så ser vi vad vi kan göra för tricks. Så att, rulla introt. Okej, miniskotern ser ut så här. Den är riktigt nice ändå. Så jag tänkte att vi kör en snabb skotercheck. Jag har ett par ettikantag, bruna Apex Bullbar i krom, en Proto Baby SCS i rosa, ett random headset i rosa, Lucky LS Fork i svart, två igelin i rosa svarta och ett Pandemonium deck som är kapat med en skot group tape. Så att, nu kör vi lite klipps. Okej, jag tänker att vi börjar med en barspin. En barspin flat. Det är... Okej, det där gjorde jag ganska enkelt. Så jag tänker att vi kör en whip. Yes. Okej, så att nu när jag kunde whippen så tänkte jag att då tar vi det så. Vi kör en heel whip. Redo. Ja. Så nu när vi har fått de lite enklare trixen, då kör vi lite rails. Vi får se om det går, om jag dör eller inte. Vi får se, vi testar. Så har vi flapper här, så jag tänkte att vi börjar med att bara köra en board slide. First tee. Okej, så jag fick det där first try, så jag tänkte att vi kör frontside board slide då. Frontside board slide. Au. Nu har vi klarat av board slide, vi har klarat av tail whip i alla fall. Så att jag tänkte att om vi kör en board slide till tail whip. Board slide, heel whip. Tänkte att vi kör lite musik så att vi kör. Hit that jab jack, pull it, pack it, flag it back. Time and time waits for no man, and ain't got time to shake your hand. Jo, okej. Så att den här skoten var väldigt svår att åka på. Men jag satt en dag på ett flät i alla fall. Så att jag tänkte avsluta videon här. Så att glöm inte gilla videon, prenumerera och kommentera där nere. Kommentera gärna om ni vill se fler videos med den här. Så ses vi. Ciao.